Milano, Fischecco och magasin Fischecco här. Den här gången tänkte jag prata om en produkt som vi har, ytterligare en produkt som vi har på test från Westin. Och det är deras flytande Wasteling, en del av deras Take Care of the Fish-koncept. Ett catch and release-koncept som innehåller två Wastelings och en håv. Den här har det bästa med den, får man nästan säga. Det är att du kan hantera fisken i vattnet med den här Wastelingen. Den flyter. Den går att försluta helt och hållet så att fisken inte hoppar ur med cardboardband. Det finns också på respektive sida en sån här dragkedja som dessutom tillsammans med de andra detaljerna är säkrade för saltvatten. Prismässigt så tror jag att den hamnar någonstans lite grann, ja, strax under 600 kronor. Den andra modellen i deras catch and release-koncept, jag gillar det, Take Care of the Fish, är en lite enklare Wasteling. Framförallt så är den mindre och den flyter inte. Men den här kan du hantera gös, abborre eller kanske en av mina favoriter, rödingen, med på ett skonsamt sätt för fiskens slemlager och välbefinnande. Vi kommer att återkomma om båda produkterna i magasin Fischecco och vem vet, kanske också på nyhetssidan Fischecco. Hej!